Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V86, sjätte avdelning, invändigt försök nummer ett och Conjo att försvara ledningen. Här kommer två Quantum Le Monde. Två Quantum Le Monde till täten följde av ett Doconio, först i andra spår just nu. Nummer fem, Faxis Beck, galopp i starten för sju, Kära Klara. Som tredje på innerspår, nummer tre, All Star Team. Just nu i andra utvändigt, nummer 12, Adamo. Tredje utvändigt, nummer fyra, Capri TT. I klar ledning upp mot första 500, två Quantum Le Monde som passerar halvvarvet på 17,7. Tittar vi längre ner i fältet så har vi på väg fram i fjärde invändigt, nummer sex, Alsace In. Som fjärde i andra spår. Nummer 9, Vårköpingsdrag. Där bakom i andra spår 8, Barfighter LM i femte utvändigt. Attack i tredje nu från sista platsen. Det är favoriten 13, Oscar Kronos som avancerar. Samtidigt som ledande 2, Quantum Le Monde passerar 1000 meter på kilometertiden 16,5. Då går nummer 2, Quantum Le Monde, strax ut på slutrundan. Dryga längden för 1 och Conjo i rygg. Framåt via tredje spår 13, Oscar Kronos. Först i andra spår 5, Faxis Beck, andra utvändigt 12, Adamo. Så nu blir det tredje utvändigt då 13, Oscar Kronos landar först i andra spår. Längre ner i kön så har vi fjärde utvändigt för 4, Capri TT. Nummer 13, Oscar Kronos är fortfarande i tredje spår. Först i andra spår nummer 3, All Star Team. Med det 2, Quantum Le Monde som leder. Vi passerar 1500 meter på 16,2. Där bakom följer nummer 1 och Conjo och 13 Oscar Kronos. Galoppare varit för 3 All Star Team. Klar ledning när vi har dem drygt 400 meter ifrån mål för nummer 2 Quantum Le Monde. Följd av 1 och Conjo, 13 Oscar Kronos. Där bakom i andra spår nummer 12 Adamo. Klockan ringer för upplopp i V86, sjätte avdelning. Nummer 2 Quantum Le Monde. Det är ett par längders ledning med drygt 200 meter till linjen. De försöker det vida spår, men det är långt fram till ledaren. Ett och Conjo jagar, provar via open stretch. Men det är 2 Quantum Le Monde som ser ut att ha allt klart där med mindre än 100 meter kvar. Och Riccardo Bianchi kan defilera hem den sjätte avdelningen. 2 Quantum Le Monde. Diskvalificerade nummer 3 All Star Team, nummer 4 Capri TT och nummer 14 Alf Line.
Resultat lopp 8, V86-6, V54, V42 och V31. Här segrade nummer 2 Quantum Le Monde och Riccardo Bianchi. 2 blev 6 Alsace in Kristoffer Eriksson. 3 blev nummer 8 Barfighter LM Bo Falsig. Ordningsföljd 2-6-8. Segrande Quantum Le Monde är uppfödd av Quantum Farms AB Götene, ägd av Stall Boys AB Ljungby. Tränad och körd av Riccardo Bianchi från Halmstad, som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning lopp 8. Varsågoda. Gratulerar. Tack så mycket. Vad tänkte du inför det loppet? Ja, före loppet jag var inte så helt nöjd i varmningen, jag var lite för hett. Men han är lite speciell häst, inte så lätt häst. Spår 2 och en het häst. Vad hade du för magkänsla när ni bara voltade, hur starten skulle gå? Ja, i volten jag hade ingen, jag trodde det var bra därför han, jag har gjort många provlopp med honom spår 2 så han aldrig varit något problem så. Men i varmning idag speciellt var lite för het och jag gillar inte så mycket det. Men. Hur var ni själva loppet då? För du hade du några meters lucka ner till de andra hela tiden. Ja, jag försöker hålla inte honom för mycket så lite. Han ska springa lite i sitt eget tempo så jag tror det var bäst. Så. Hur kändes det när du svängde in på upploppet? Ja, bra lite grann. Jag visade piska en gång och så han svarade rätt så okej. Okay. Om vi tänker han är rätt så orutinerad häst så jag var nöjd. Hur många hästar har du i stallet? Ja, inte så många, bara 4 stycken men plus jag jobbar och spor och så. Jag bara lite extra hästar. Och det funkar bra? Ja, det funkar bra. Jättebra träningsmöjligheter faktiskt. Stort grattis Riccardo. Tack så mycket. Riccardo Bianchi säger efter att ha vunnit V86-6 med nummer 2, Quantum Le Monde. Segerförlering lopp 8, V86-6, nummer 2 Quantum Le Monde, tränad och körd av Riccardo Bianchi. Spelsiffra lopp 8 segrade nu.